Då ska vi återvända till Ulf Petersson och veckans aktie. Och det är Markarydsföretaget Nibe som bland annat gör värmepumpar. Berätta Ulf, vad lockar med Nibe? Det som lockar med Nibe just nu är att de har gjort ett antal förvärv, så tillväxten är god samtidigt som aktiekursen har varit, vad det gäller, åtminstone hur Nibe brukar gå, varit ganska svag det här året. Så det gör att värderingen har kommit ner till P/E 18, vilket är väldigt billigt för ett, eller väldigt billigt, men det är i alla fall billigt för ett tillväxtbolag som Nibe. De har ju en enorm framgångshistoria de sista 20 åren och en av börsens bästa aktier då. Dessutom så tycker jag att de gynnas av dollaruppgången nu. De har köpt företag i USA som har blivit mer värda när dollarn har stigit i värde, och det gjorde de i somras när dollarn var relativt sett låg då. Så det ser bra ut på många punkter. Stigande oljepriset är faktiskt också en fördel, för det gör att folk väljer att hitta andra energilösningar. Jag tänkte ju säga det, att de ligger liksom rätt i tiden också när det gäller energieffektivitet och strävan efter mer energieffektivt samhälle. Vad säger du om det här? Ja, absolut. Och de där... Sådana där grepp tas ofta när man ska exempelvis bygga nytt, och det är då man sätter in nya effektiva medel för att få ner energiförbrukningen. Och nu har vi en stark byggsektor i Sverige och andra delar av Norden, och det gynnar också Nibe, så jag tycker det ser bra ut här. Är det någonting negativt man ska ta fasta på, så är det värderingen. P/E 18 är lite högre än börsen i snitt, och sen har de då en väldigt framgångsrik vd, Gert-Erik Lindqvist, som är 65, och det är inte säkert att han är med oss massvis av år till som vd, och det skulle väl nog vara negativt för aktiekursen. Men han verkar vara pigg, så han jobbar nog ett tag till, tror jag. Men du tror på deras tillväxtstrategi? Ja, det gör jag. De har ju förvärvat en äg som Melker Körling till 11%, och precis som många Melker Körlings bolag så förvärvar de mycket företag och har gjort det framgångsrikt. Börjar bli stora i USA, gynnas av stigande dollar, stigande oljepris just nu, och den här övergripande trenden om energieffektivitet som jag tror bara kommer bli viktigare och viktigare här, med tanke på de val vi har haft här under Brexit och Trump och så. Du, Ulf Körling presenterar ju substansvärde idag samtidigt som man letar efter ny vd. Hur tänker du kring Körling? Ja, det är väldigt intressant vad som ska hända där. Körling har ju själv sagt att han ska avgå, och han har ingen vd, och det är turbulent kring Hexagon. Det är väl Nibe som är liksom lugn och ro i den där koncernen. Så det, 2017 kommer vara ett väldigt intressant år för Körling, och man får se om hans barn tar större och större ansvar här. Men det är intressant, framförallt Hexagon. Där väntar vi ju faktiskt på om det blir något åtal eller inte mot Ola Rolén, vd i Hexagon. Det där kan ju avverka. Annars så värderas den ju fortsatt väldigt högt med en premie. Det har den gjort länge. Det är ett av de första investmentbolag som gjorde det. Så den är ju inte köpvärd på något sätt, tycker jag.